Bäverjakten är förknippad med just det här. Varma, sköna vårkvällar och tidiga morgnar. Men egentligen så är faktiskt skinnen på bävern mycket bättre på vintern. Den är faktiskt lovlig från 1 oktober till 10 maj. I de norra delarna av landet ända fram till 15 maj. Men det är så mycket jakt på hösten. 1 oktober då börjar ju allt och därför jagar man bäver på våren. Och sen förlänger man sin jaktsäsong och vara ute såna här kvällar är ju helt suveränt. Det finns ju en hel del olika jaktformer när det gäller bävern. Antingen så sitter man och vaktar eller så åker man i båt eller kanot. Oftast i min vardag så brukar jag guida bäverjägare. Idag ska jag faktiskt själv äntligen få bli guidad. Utav en ung, hungrig jägare och också en ung, hungrig hockeyspelare. Han heter Anton Grundel. Han har gjort sin första säsong i Färjestads BK. Och han har Klarälven som sin hemmabana. Vi ska se om han kan guida oss bland bävrarna här. Hej Anton! Hej, hej! Hur går det för dig? Ja du! Ska jag titta, jag får se. Brädan är för stor så. Funkar det inte? Jo då, snart så. Anton här, han har åtlat bäveråt. Du, det här duger länge. Ja, ja. När började du med bäverjakten här i Klarälv? Ja, det får väl ändå gå tillbaka 5 år tror jag. Okej. För vi fick ju jakträtt här för 5 år sedan och då fick jag tillåtelse att jaga Klarälven. Och det var bara att nappa på det erbjudandet. Så det blev många kvällar på Klarälven. Jag vet att Anton är en ung, hungrig jägare till lika hockeyspelare då. Och jakten för dig, den började tidigt va? Min mamma, hon lämnade mig hos min morfar. Som han skulle ha barnvakt. Och han var ju ett jaktfan han också. Och han tog ut mig i skogen varenda gång jag blev lämnad där. På veckodagarna och helger. Så att det är därifrån det kommer, att jag börjar med jakten. Äntligen vår. Man har faktiskt fått lite jaktlust nu igen efter säsongens slut kan man säga. Så bäverjakten är ett perfekt komplement till höstjakten. En lång vinter och äntligen är det vår och såna här kvällar det är helt suveränt, varmt och skönt, varma vindar. Bäverjakten, det finns en mängd myter om bävern, otaliga myter. Vi ska ta död på åtminstone en myt och det är det här med bäverns skygghet. Det är klart att bävern är ett skyggt djur men likväl som alla andra viltarter så är det nyfiken. Men man behöver inte kamouflera sig som den värsta indian, man behöver heller inte var rädd för att prata lite. Bävern bryr sig inte så mycket. Det enda man ska tänka på, faktiskt det enda, det är vinden. Bävern har ett otroligt väderkorn och det är egentligen det man ska tänka på. Att man kommer hela tiden i rätt vind, har vinden i ansiktet. Och vill man göra det lätt för sig så förföljer man ofta en bäver. Bäver som går upp, som inte märker den, kan man åka efter på 40-50 meter för att vänta upp den på land. För att skjuta bävern i vattnet är inte speciellt bra, den sjunker i regel. Men väntar man bara upp den på land, då får man en skottchans förr eller senare. Jaha du Anton, hur är det att vara junior i Färjestads BK? Ja, det är både upp och ner faktiskt. Man får ju kriga för att komma högre upp. Men det är samtidigt det som den här sporten som gör den så rolig. Man får ju kriga för att komma högre upp hela tiden. Och Färjestad är ju en så stor klubb så att man har ju konkurrens hela tiden. Ja, men det skapar ju bara att man blir bättre. Konkurrensen är ju viktig. Ja, precis, precis. Och det här är ju perfekt att kunna 5-10 minuter från stan bara åka ut och jaga. Är det gott om bäver i Klarälven tycker du? På det, är det området som ni arrenderar så att säga? Ja, det tycker jag verkligen. Man har aldrig åkt ut i Klarälven utan att få se en bäver. Så att jag tycker det är väldigt gott om bäver. Men så är det ju tidigt början av april så tycker jag att då är bävern lite mer skygg utav sig. Så att väntar man till månadsskiftet april-maj då kan man åka ut så kan man se mellan 5-10 bävrar varje kväll man åker ut.
Så att bäver finns det gott om. Och förhoppningsvis så får vi se några stycken ikväll. Ja, det är skönt att bara glida så här. Ja, precis. Och vinden har vi ju rätt och allt. Så vi, är det något som sitter, då sitter du där alltså. Du ser den där borta, va? Ja, jag ser den. Ja, han kommer nog gå upp där bort vi. Du, försök att köra så här så kan vi... Så jag, sen får du lägga upp båten på den här sidan när jag ska skjuta sen då. Yes, yes. Han går nog upp här ska du se. Vi ska hålla lite koll på var han är. Nu har vi en bäver framför oss där. Han är på väg upp på land. Han går upp vid iskanten där. Han sitter... Där sitter han. Han går ner igen. Nu är bävern så här. Han går snart upp igen. Vi ligger kvar här. En bäver kan ju alltså vara under vattnet ända upp till 20 minuter och till och med något längre. Nu är de inte det så ofta när de är ostörda, utan de är ner och letar lite växtdelar och annat. Och sen kommer de upp med jämna mellanrum. Maskat också. Vänta, vänta. Stanna. Han går upp där. Kör bort. Han är uppe. Ja, där är han. Okej. Jag ser inte. Vi får köra så vi får bort solen närmare. Ja, jag ser inte för solen. Vänta, han kommer neråt. Nej, jag ser ingenting. Ja, det var som motsol så det gick inte att skjuta trots att bävern var en bra bit upp på land. Men vi följer efter honom, vi ror sakta efter honom. Jag tror jag är hockeyspelare. Vänta, ska vi se. Lugnt nu. Bra. Nu, var med nu. Och ror vi snabbt så han inte sjunker. En rätt så skaplig bäver. 15-16 kilo ska jag tippa på. Bra guidning. Bra skytte. Du som är stark ung. Solsken är positivt, men ibland kan det vara besvärligt på bäverjakt. Här var det emot sol, men till slut så kom vi rätt och följde efter bävern och kunde avlossa ett säkert skott från båt. Det blir stabilare att skjuta från båt än kanot, men det går ju det också. Som guide får man stå ut med mycket. Får man bära och greja och så. Jajamän. Det är nog runt 20 kilo i alla fall. Ja. Tror du? Ja. Hör känn, vad tror du själv? Ja. Mellan 15 och 20, va? Det kan nog stanna. Ja. Det kan nog stanna. Det var inte så lite som det såg ut. Jag var inte det. Du, den börjar verka som att den börjar vakna till liv nu. Ja, det känns så. De sista timmarna nu. Ja, nu det finns möjligheter alltså. Ja, precis. Nu har vi en bäver framför oss här på... Ja, kan det vara. 70-80 meter kanske. Svårt med avstånd på vatten, så vi försöker följa efter den här nu och se. Nu tror jag faktiskt att han är på väg upp på land. Nu går han upp. Nu går bävern upp. Bra guiden! Det där var riktigt fint skott faktiskt. Den där tar sig ingenstans nu. Nej, liten bäver. En ung bäver. De har den här storleken. Och här ser vi också ett exempel. Det är väldigt intressant. Man ser alltså, bävern består nästan bara av tarmar. Trots att skottet sitter perfekt. Så är det så att en bäver ska du aldrig skjuta bakom bogen, utan i bogen eller mellan bogen och huvudet. Det är direkt. Men det här gick ju hur bra som helst. Tack vare en bra guidning också. Det är viktigt. Ja. Bävern har alltså inkapslade könsorgan, så man vet aldrig om man skjuter en hane eller en hona då. Det enda vi vet är att det var en ung, mindre bäver. Och en fin kväll. Där kan du vara jägare. We'll be right back.
Det är nog många svenska jägare som har känt sig uttittade när de har suttit på pass. Tyvärr uttittade på fel sätt, alltså genom ett kikarsikte. Det känns framförallt tryggare för passgrannarna när man har en handkikare. Vad tror du, Patrik, att det kommer sig att vi är så dåliga på att använda handkikare? Jag tror mycket hänger ihop med vår jaktform som vi har haft i Sverige under alla år. Att man sitter på sitt pass, man väntar på sin älg och sen är det inte mer med det. Det blir sällan riktigt långa avstånd, man behöver inte studera djuren så mycket. Man ser, har den horn eller har den inte horn, pang, färdigt. Det finns två olika teknologier, en som heter poroprisma och en som heter takhandsprisma. Det beror på hur kikaren är uppbyggd inuti. Det ger olika fördelar och nackdelar från olika modeller. Vi börjar med poroprisma-modellen som jag har här. Den ger ett lite knubbigare utseende för att prismorna sitter så inuti den. Fördelen med den här är att det är färre linser i den, färre prismor. Det gör att du får mer ljus igenom kikaren. Det är bra vid, säger sig självt, vakjakter och så vidare. En annan fördel är att du inte behöver ställa skärpan beroende på om du har olika avstånd till det du vill titta på. Man ställer in i okularet när man börjar på dagen på ungefär 200 meters håll. Och sen har du skärpa från 20 meter till oändlighet. Vart du än tittar så ställer ögonen in sig efter det? Ja, det är ögonen som får jobba, precis som när man tittar genom ett kikarsikte. Okay. Till exempel. Det kan man säga då till jägarkåren som inte använder kikare, att en sån här kikare i den här modellen är ganska så lämplig att ha exempelvis på älgjakt eller något. Lätt att ha med sig, inte för tung att bära, om man kan sitta och kika istället för att titta i kikarsiktet. Ja. Sen har vi då takkantsprisman. Ja. Det beror på prismorna ser ut som ett tak inuti. Fördelen med dem är att man kan göra som vi ser här. Det blir en slankare kikare av det för att det går att göra prismorna mindre. Men är det inte svårt att fokusera på viltet? Blir det lätt med mindre kikaren att det blir lite skakigare? Men det kanske är per automatik att de är mycket lättare? Eller? De är ju lättare, å andra sidan så orkar du hålla observationen en längre tid. Den här då, till skillnad från den här. Här ställer den in sig själv kan man säga, eller ögonen ställer in sig efter olika avstånd. Den här, hur gör du med den då? Det är precis som, den ställer man om med ratten som sitter här. Okay. Precis som vanligt. De flesta har ju sådana här idag. Mycket beroende på att man får en lite slankare, en mer modern design. Som den här lilla, den kan man ju lätt stoppa, ha i benfickan eller någonting sånt där. Lättare att få med sig. Kort och gott kan vi bara säga att börja använd kikare, handkikare. Det kommer bli en del av din utrustning. I början var det svårt att använda hörselskydd, man glömde bort dem och så vidare. Men idag är det precis lika vanligt som man hänger bössan på ryggen. Och Patrik, hur vill man bli betraktad på pass? Inte genom ett kikarsikte. Nej. Jag har varit med om det en gång, aldrig mer. Så är det. Perfekt vind. Ja. Vänta. Ja, det var en bäver som vi inte såg. Och precis där. Vad sa du? Det var där han framför oss. Finns det vanns där? Nej, det bara skakar. Det går inte. Jag fick för mycket förstoring på. Ja. Det var alltså, jag kom alldeles för nära och hade lite för mycket förstoring på, vilket gjorde att jag ville inte chansa vägen smälla, även om hållet var mer än utmärkt. Jag tror att han kommer se mig över mot ön. Ja, det kanske han gör. Han brukar göra. Okej. Och som Anton nu som känner sina vatten, han ser ju direkt att det sitter en bäver där, för han känner inte igen den där mörka fläcken. Och så är det när man är på sitt eget vatten. Jag fick ju naturligtvis ta upp kikan för att se, och den sitter ju där. Ja då. Och han är uppe igen. Nu ser man bävern tydligt med blotta ögat. Han gick upp där. Det är lite konstigt när man ser vägen och trafiken och sen ser man bävern ostört sitter och käkar. En skaplig bäver också. En skaplig bäver. Ja. Det här var en fin bäver. Ja, roligt. Ja.
Du Anton, jag tycker att vi känner oss mer nöjda med det här, va? Ja, det tycker jag att vi kan göra. Ja. Med gott samvete. Det är aldrig för sent att ångra sig. Här kommer en bäver emot oss, simmandes. Vi får se om han går upp i närheten här. Vi får se om han kommer närmare. Vinden ligger rätt. Han går upp på land. Men vi har sagt att vi inte ska skjuta något ikväll, så då gör vi inte det. Jag tycker vi har fått nog. Vad gissar du, Anton? Jag gissar på 22,3 kilo. 22,3. Yes. Då får jag säga 24,1. Och sen så du som är ung och stark, du lyfter. Får vi se. Du är bra! 22,3. Är det sant? Ja. 22,3. Det här har du gjort förr. Jag har gjort förr. Ja. En stor bäver. Ja. Helt klart alltså. Man får ingenting gratis här. Utan man bara flå, hela tiden. Och ståla och flå. Det man gör det är att man lägger flåsnittet från hakspetsen och rakt över bävern. Om man kommer till kloaken här så rundar man på varsin sida om den så här. Kommer det lukta massa illa nu, va? Alltså kommer man emot gället nu, då kan det lukta illa. Men det ska vi undvika. Vi ska göra det här snyggt. Och till er hemma så kan vi bara säga att tacka för visat intresse. Och vi ses igen nästa vecka.